Frank står utanför polishögskolan. Snart ska han ta emot nya elever på polisutbildningen. Hans chef kommer. Chefen. Vad fin seger, Frank. Frank. Ja, jag vet. Chefen. Du. Det är någonting jag skulle vilja berätta för dig. Jag vet att det här är i senaste laget, men Bertil kommer inte. Frank. Alltså. Varför inte det? Chefen. Han är utbränd. För mycket jobb. Skilsmässa. Och han har visst något narkotikaproblem. Frank tänder en cig. Frank. Kommer han inte på hela nästa termin? Chefen. Nej, jag är rädd för det. Vi tog det definitiva beslutet i förra veckan. Frank. Vem hade du tänkt istället då? Chefen pekar på Agneta som kommer gående. Frank. Menar du allvar? Chefen. Agneta har ju varit här förut. Hon kan ju stället. Frank, det finns det fler som kan. Du kunde väl för fan få tag på någon annan. Ja, att Agneta ska bli hans närmsta chef blir inte lätt. De har tidigare arbetat ihop och långt ifrån varit enade. Frank spelades av Peter Andersson och Agneta spelades av Stina Ekblad som fick en stor plats i serien. Aspiranterna kom 1998 på SVT och Harald Hamrell regisserade. Manus skrevs av Hans Rosenfeldt. Svenska film-tv-historien. Aspiranterna 25 år. Tack!